Och AIK har ju alltså chansen att distansera sig från de där lagen på plats 10 och neråt kan man säga, om man skulle ta 3 poäng idag. Och där är matchen igång. Södertälje alltså i blått hemmaställt försvar mot ett vittklätt AIK. Dragan Emicevic med ett avslut, men bedöms vara offside. Lägger ner till ingen alls. Kan det bli en spelvändning kanske? Emil Alba faller och får med sin utvisning. Men det blir läget tycker jag för Malmström som missar. Ja, vilket läge för Malmström när Alba faller. Lyckas liggande spela fram pucken. Svenska reprisen igen för AIK. Då kan det bli ett etablerat anfall. I alla fall faller det till Urfan Kovchenko. Och pucken landar uppe på målburen. Nej, det är ju otroligt nära för Södertälje, men Kovchenko har verkligen marginalerna på sin sida där. Ja, då kanske skottet från andra sidan och här kommer det igen. Det är Semjonov som slår till. Man var väl varnade sedan tidigare i Södertälje. Han står ju där i vänstra cirkeln och är stekhet just nu. Lånet från Lindlöven, Maxim Semjonov, gör sitt fjärde mål. Dyker läget upp kanske för AIK, är det pucken i mål? Visst är det så. Christian Sandberg skickar in 0-2 för gästerna. Han visar vägen, AIK-kaptenen. Slumpmässigt dyker pucken upp för honom. Han får öppet mål, skickar upp den i nättaket. Får AIK till ett anfall här, Max Lindholm. Skottet från Norin och farlig styrning från Heinerö. Lurigt från AIK här. Heinerö nära att överlista, tal och pila. Sebastian Falk samlat SSK-försvar. Sätt och håller inne skottet. Har med sig Max Lindholm. Och så lös puck framför SSK-kassan. Och vilket läge! Och vilken miss från Niklas Heinerö. Räddar han den? Räddar han den, Talapilo. Här kanske, ja visst! Niklas Heinerö skickar in 0-3. Han är kliniskt där inne den här gången, Niklas Heinerö. Och klockan tickar ner här i Scania-rinken. Det är det sista som händer. Och Emicevic, frustrerad, hamnar i en duell med AIK-spelare på slutet.